Ni fick med er poäng här, 1-1 mot Paris Saint-Germain. Hur ser du på resultatet? Nej, vi är nöjda såklart. Hade otroliga problem i första halvlek. Kommer inte åt dem alls. Tar inte hand om bollen när vi väl vinner den, utan slarvar eller så är vi för trötta när vi väl får den. Mycket bättre i andra. Men också att vi får in 1-1 där betyder väldigt mycket såklart. Och Paris känns lite, inte desperata, men de trycker fram mycket mer och vi får mer ytor när vi väl vinner bollen. Mm. Hur var det att spela ensam där uppe? Nej, det var ju ensamt som sagt. Så, men helt okej i andra ändå. Och försöker hålla i bollen, försöker få upp laget och sen i slutet försöker bara få tiden att gå. På några av era kontringar står du för ett par fina framspelningar och du har ett par avslutslägen själv också. Berätta gärna lite. Ja, var väl blandat som jag sa med trötthet och när man ska värdera, när man ska hålla i bollen eller gå på avslut själv. Så det var lite blandat idag, men som sagt 1-1 och väldigt nöjda med en poäng. Hur kändes din kropp efter dryga 80 minuter? Han var precis 80 där, då var den slut och så satt han in en mittfältare för att säkra upp ännu mer och få mer energi på mitten. Så sen i slutet så orkade jag inte ens passa bollen, då sköt jag bara ut på läktaren. Hur var reaktionen bland grabbarna i laget då efter den här poängen mot stora PSG? Nej, bra såklart. Bra. Speciellt efter den första halvleken som vi gjorde när vi kände att vi inte riktigt kom dit. Men sen gör tränaren ett bra byte också och sätter in en täpp där. Och vi får bättre djup i laget och vi vet att vi kan sätta bollen bakom direkt när vi vinner den för han är otroligt snabb. Hur ser du på din säsong här inledningsvis, Ola? Det har ju gått väldigt bra för dig målmässigt sen du kom till den. Ja, det går bra tycker jag. Nu står Anders och ler här bak. Nej, det går bra. Vi har spelat rätt bra fotboll faktiskt. Och sen mot de stora lagen så, som Paris och sen Saint-Étienne, så försvarar vi oss mer och väljer en annan taktik. Men mot de andra lagen har det funkat bra tycker jag. Hur trivs du med miljön här i fransk fotboll? Ja, det får nog vara lite mer specifikt tror jag. Jag tänkte på runt omkring. Hur funkar livet? Nej, helt okej. Helt okej. Svårt faktiskt att komma in i, det måste man ändå vara ärlig och säga. Och det är inte många som pratar engelska så. Och jag pratar inte heller franska än så länge. Så det är lite svårt än så länge, men i lag är det inga problem. Hur tar du direktiv då inför matcherna när det är franska som gäller? Nej, vi pratar rätt mycket engelska faktiskt. Och de jag behöver prata med liksom, pratar jag engelska med och de förstår ändå. Vad är målet för säsongen för den? Komma så högt upp som möjligt såklart. Vi vet att topp 5 där är väldigt svårt, men precis under och kanske gå långt i någon cup och få Europaplats på det sättet. Är du nöjd när du går hem en sån här dag? Ja, absolut. Absolut. Det är ju lördag och så är det några dagar till nästa match och 1-1 mot Paris så kan man ta en köttbit extra.